Nej, det är en 100 i nästa Roblox-video. Nej, men det här är en 100 i nästa Roblox-video. Del 2, yay. Det har skett en liten olycka här. Kärnkraftverksolycka. Så att en tornado startade. Lite knäppt, jag vet. Oh shit. Oh my god. Oh, slutet av han. Oh shit. Jag fick en hel tornado. Strunt i. Nu fick ni i alla fall se hur det såg ut när en tornado krossade en i bitar. Nu får ni se när tornadon får göra allting i små stycken. Holy shit. Då byggnaden kommer ju förgöras. Nej, men då byggnaden kommer förgöras. Den här så. Den här. Typ, jag tror det kommer förgöras i alla fall. Ja, fegt av dem att sticka ner dit. Det är ju fusk. Och det är bara, nej, en här uppe i alla fall. Parker säkert då. Fett ätit den här gubben i, han bara fick tornado på sig. No fear. Alltså jag så du fattar lite. Det är no fear. Det är no fear alltså. Så du fattar lite. Det är no fear. Folk försöker ta självmord uppe. Tornado kommer faktiskt komma ner där. Nu är den bryr sig. Hej, Trailerpark! Woohoo, Trailerpark! Så här ser den ut. Slidor upp. Jag ska vara den andra som kommer upp hit. Ska vara den andra som kommer upp hit. Om det blir blixtar så får jag sticka in på toan. Fast jag tror det blir flod, det känns som det. Ja, då kan jag bara dö för att se en sak. Det blev flod förra gången, kommer det vara. Flod. Eller översvämning, alltså. Så här ser det ut när en översvämning kan över hela staden. Och shit, den där lyssnar jag. Lyssnar jag? Shit alltså. Ja, den där tog jag i alla fall. Kommer den bara så där fort? Snälla nån. Vad hjälper det mig? Ni kan gärna se vad jag vill se. Nej men. Jag tror jag tänker radera. Nej men, ja. Nästa map blir nästa map blir Trailerpark. Samma igen. Vad händer för olycka? För olycka som händer. Men nu ska jag sluta göra så. Det blir
200. Tsunami. Ja, tsunami ser ut där i alla fall. Det är som gigantisk skog kan man säga. Holy shit. Mord. Försök. Är det här nu? Tydligen. Jag ska stå kvar här. Här kommer den. Stick ner. Jag dog. Hur kan man ens överleva det? Alltså jag dog. Oj. Vad där uppe? Jag är 200 också. Jag är på Peace Speed MC. Vi ses i nästa.